döpte vi årskrönikan till Damerna först. Ett genombrottsår när våra kvinnliga idrottare presterat bättre än de manliga. Sedan dess har det bara fortsatt. Och trots att 90-talets största, Pernilla Wiberg och Magdalena Forsberg, slutade 2002, var det ett år när damerna dominerade mer än någonsin. 7 av 10 finalister i Jerringpriset är kvinnor. Och vid sidan av etablerade stjärnor som Sörenstam och Bergqvist har nya slagit igenom, som Emma Igelström, Carolina Klyft och bragdguldmedaljösen Susanne Ljungskog. Välkomna hit ska ni vara, både Susanne och Carolina. Susanne, för dig har det blivit mer av rampljuset efter VM-guldet och bragdguldet. Hur har tillvaron förändrats efter det? Nej, men jag tycker inte det har förändrats så mycket, utan det har varit som det brukar vara i mitt liv. Ingenting ändrat? Det är klart att jag har ringt några fler journalister och så, men det är inget allvarligt som har hänt, nej. Hur ser du på det då? Att inte så mycket har hänt? Ja, men det är inte så viktigt, utan bara jag gör mitt bästa som cyklist så tycker inte jag det spelar så stor roll vad det är som händer bredvid då, utan det får komma om det kommer. Du hade inte önskat dig mer uppmärksamhet? Ja, vi får se vad som händer. Det är väl aldrig fel så, men vi får se. Vad säger du, Carolina? Hur har du upplevt den ökade uppmärksamheten? Nej, jag håller med Susanne mycket i det hon säger, att jag tycker inte heller att det har förändrats så där jättemycket. Det är klart att det ringer mer på telefonen och det är fler folk som kanske sliter och drar igen än vad det var innan. Men hemma i veckor får jag vara mig själv och vara en i mängden och bara spatsera runt och vara den jag är. Så att jag har fortfarande mina vänner och min familj och allt det där som man hade innan, så att jag har inte förändrat någonting så, tycker jag inte. Det är mindre än 2 timmar sedan du landade, just hemkommen ifrån Västindien och träning där. Varför valde du Västindien? De andra friidrottarna, många har ju tränat i Sydafrika. Ja, nej, vi var ett gäng som tänkte prova på något nytt och sen så letade vi lite olika ställen och sen så blev det till slut någonstans där det var varmt och där det inte var så mycket tidsomställning och där vi hittade ett ställe som var kanonbra, så att det var väl mer slumpen och att vi ville prova på något nytt. Vad har varit viktigast då för dig i din träning under de här vintermånaderna? Att ha roligt. Okej, som vanligt. Ja, jag har tränat på bra och haft jäkligt kul, för det är roligt att träna. Det tycker jag är bland det roligaste, att få bättra på sina förmågor inför tävlingarna som drar igång sen så småningom. Så att, och det har varit kanon att få åka iväg nu och försöka toppa sig lite nu inför inomhussäsongen. Vi har bilder på dig, Susanne, från dina träningspass hemma i ett kallt, vintrigt Göteborg. Trevligt. Hur har du förändrat din träning efter dina framgångar? Nej, jag har inte förändrat så mycket, utan jag och Claes här, som vi ser i bilden, vi är ute på landsvägarna här runt Surte och kör på. Du känner inte att du också skulle vilja vara i Västindien eller så, cykla? Jo, det vore inte fel, men tre veckors läge väntar på Mallorca nu i februari då, så att det ser vi fram emot. Hur stor skillnad är det att dra igång den här säsongen då, efter det som har hänt, jämfört med tidigare år? Nej, det är inte så stor skillnad. Det är kanske lite roligare att starta upp som världsmästare och så, men det är väl inte så mycket som jag tänkt på, utan jag kommer göra mitt absolut bästa för att försöka vinna då, men det känns bara roligt. Du då, Carolina, vilka förväntningar känner du att du måste leva upp till under den här kommande säsongen? Det är ju förväntningar i så fall från mig själv, att ha roligt ute på banan, att vara mig själv och prestera och komma upp i de målen som jag själv har satt upp. Sen förväntningar utifrån försöker jag inte ha, utan mer se det som ett stöd och positivt att folk tror på en, att folk stöttar en och tar det som en klackspark istället för att känna jobbig förväntan. Du var ju ett fullständigt naturbarn framför tv-kamerorna förra säsongen, men alla kommer ju ihåg de här bilderna när du sprang och vispade med händerna framför kameran och sådär. Vad säger du om det när du ser det själv nu? Ja, vad ska jag säga om de bilderna? Det är väl lite så jag tävlar. Jag försöker vara mig själv och sprida den glädje som jag tycker att det är att vara ute på banan och tävla. Det är så himla kul, så att därför så blir det bara spontant. Jag kommer inte riktigt ihåg allt som jag har men det kommer spontant och då får det väl komma. Jag tänker inte så mycket på att det finns folk som tittar. Känner du inget tryck på det, att du måste fortsätta nu att vara så där fri och frispråkig som du var då? Nej, men jag är ju den jag är, så att jag försöker vara den jag är i alla lägen och fortsätta på den banan. Sen
Är det ju bara att försöka hålla den linjen som man har och inte vara någon, försöka vara någon som folk vill att man ska vara utan den man är. Imorgon är det idrottsgala. Och ni är båda nominerade, Susanne, till både årets kvinnliga idrottare och bästa prestation. Och du är bästa prestation, Carolina. Det är ju svårt det här med att tävla i bästa prestation. Och en som inte blivit nominerad alls, som varit mycket omdiskuterat fall för övrigt under hösten här, det är Annika Sörenstam. Och vi ska höra vad hon tycker om det. Jo, det är tråkigt. Vissa grejer kan jag kontrollera, vissa kan inte. Det här är en sån sak som jag inte kan kontrollera. Men det är klart jag är besviken när jag har haft mitt bästa år någonsin. Framförallt om man tittar då i amerikansk LPGA-historia, eller damgolf kan man säga, att det är bästa nästan på 40 år. Då kan man ställa frågan varför, vad är det som är fel? Du fick ju priset för bästa kvinnliga idrottare i fjol, men du kom inte till galan och tog emot det. Tror du det har spelat in? Det är svårt att veta, men förhoppningsvis så är det här en prestationsutdelning så att säga. Det är så vad jag gjort på golfbanan som räknas. Och sen om jag inte kommer till någon middag eller någon fest, det tycker jag det borde vara ointressant. Men har du några tankar kring själv då, vad det kan bero på att du inte ens är nominerad? Nej, jag vet faktiskt inte. Framförallt när jag blev röstad två i världen. Så måste man nästan bara skratta. Kajsa Bergqvist, friidrott. Emma Igelström, simning. Susanne Ljungskog, cykel. Och Anja Persson, alpint. Är de fyra nominerade till årets kvinnliga idrottare. Vem skulle du välja om du vore jury? Det är svår, men Kajsa Bergqvist tror jag. Kajsa Bergqvist, det är tuff konkurrens. Susanne, vad skulle ett pris för dig betyda? Nej, men alla såna här priser är ju ett stort bonus, och det är ju vad man gör på idrottsbanan som är viktigast. Det tycker jag trots allt. Har du filat på tacktalet, Caroline? Nej, jag kör på den här spontana banan, så jag skulle det bli så mot förmodan så kör jag spontant. På uppstuds som vi brukar säga. Ja, vi får se vad jag hittar på. Tack för att ni kom hit och hoppas oavsett hur det går att ni får en riktigt kul kväll i Globen imorgon kväll. Och på idrottsskalan så delar ju TV-sporten också ut Sportspegelns pris. Och det är ett pris som alltid känns i magropen eftersom det går till den idrottspersonlighet som gjort stora insatser utanför de stora arenorna. Men som ändå varit en viktig kugge i det svenska idrottslivet.